Danilo Cavalcante. En mördare dömd för att ha huggit ihjäl sin ex-flickvän med 38 hugg framför hennes två små barn är på rymmen sedan i slutet av augusti. Han flydde från Chester County-fängelset ungefär 5 mil norr om Philadelphia, vilket skapade en stor sökinsats med över 100 poliser. Nu släpps filmen från rymningen och den är minst sagt spektakulär. Polisen beskriver honom som extremt farlig och uppmanar invånare i området nära fängelset att hålla sina dörrar låsta och stanna inomhus. Nu erbjuder myndigheter $10,000, motsvarande 111 000 svenska kronor, för information som leder till att Cavalcante grips.